Det brukar oftast börja med att vi blir förälskade. Antingen en person som man vill jobba med eller en plats. Och vi blir förälskade i byggnaden och platsen. Jag heter Jonas Stenberg och är vd och grundare för S-Group. Vi kommer driva Jaceys Hotel i Kineum. Ett hus som kan skapa rörelse i stadsdelen och i huset. Och attrahera både människor och företag. Det var det vi utgick ifrån. Jag heter Johanna Hultrensch och jag är avdelningschef på NCC Property Development i Väst. Jag tror att det kommer ge en massa input, möten, spännande krockar som man inte får i ett vanligt kontorshus. Utan det här med House in Motion, det ger någonting alldeles extra. Det jag gillar mest med huset är verkligen möjligheterna liksom, och pulsen. Det är människor hela tiden, att det är någonting som händer. Jag heter Matilda Silvervalt och jobbar som People and Culture Manager på Vint. House in Motion, det passar bäst med vinstprofil. Vi är ett väldigt energigivande bolag, det händer mycket. Vi älskar den här pulsen, så det var helt rätt för oss. Vi har ju jobbat otroligt mycket för att få kompletterande verksamhet som stöttar varandra. Och det gör ju också att den här rörelsen över dygnet förstärks. Ja, men lobbying i entrén kommer nog vara ett häftigt inslag för många av kontorshyresgästerna. Där man kommer på morgonen till kanske lite högre musik och det händer lite grejer. Det är lite rörelse. Jag heter Marie Teike och jag är affärsutvecklare på Plats och Fastigheter. Att skapa en attraktiv arbetsplats är ju utmanande för att man har en ny konkurrens som i hemmet, vilket man inte haft innan. Så för oss har det varit väldigt viktigt att hitta en värdeskapande, alltså att skapa värde i en fastighet. Som morgondagens arbetsgivare så tror jag att det är superviktigt att inte tvinga in människor. Du ska vara på jobbet 5 dagar i veckan. Utan jag tror att du har ett större ansvar att skapa en plats man vill vara på. Jag tycker att det är ganska tydligt att innehållet skapar attraktionskraften. Och det tycker jag är tänkvärt. Och man behöver reflektera över hur man ska skapa morgondagens arbetsplatser och hur man gör dem attraktiva. Och idag ser vi ju att det här med arbetsplatser och kontor är faktiskt en väldigt stor del för att attrahera den kompetens som våra kunder och hyresgäster och företagen behöver. Det vi märker nu när vi flyttar in här är ju fler och fler som är inne. Man ser också ett värde såklart av att man sitter tillsammans vid ett innovativt bolag. Då behöver man träffas, ha en inspirerande miljö. Ja. Det är verkligen värdefullt att ha ett så himla fint kontor. Personligheten för Kineum är ju ganska kaxig. Den sticker ju ut. Och vi har vågat att ta i. Det som är unikt med byggnaden tycker jag ju är det uppenbara. Jag tycker det är modigt av Platser och NCC att ta en ökad kostnad och att förstå det affären för den fasad som man faktiskt har satt och som Marco och de har tagit fram. Det handlar om att skapa en produkt som kan aktivera en stadsdel men även en stad och som bidrar till en positiv utveckling av en stadsdel och till en positiv användning. Jag heter Marco Testa på Reflex Arkitekter och är ansvarig arkitekt på Kineum. Utseendet på huset har en väldigt karaktärstark uttryck och det bygger med det här strikta kryssmönster som upprepas över hela fasaden och bygger en sorts nät. Och det här nätet anspelar på fisknätet som finns i Göteborgskulturen och inte minst den globala nätverket eller den globala affärsvärlden. Nej, men fasaden har varit en viktig identitetsmarkör för oss. Men sen så har det varit väldigt viktigt för oss att skapa en bra insida, ett ställe man vill vara på. För vår del tillsammans med NCC och Platser var det viktigt att huset ska vara levande alla dygnets timmar. Och då är det också viktigt att få den här lobbyn att bubbla och verka mellan klockan 8 och 12 och även på eftermiddagen. På morgonen kommer jag in liksom i hotellobbyn, sträcker på mig lite extra för att åka guldhissen upp till vårt fina kontor. Jag går förbi alla hotellgäster och känner så här, jag bor här faktiskt på riktigt länge. Vi är liksom det känns som att vi är på en konferens som aldrig slutar. Det är det som är lite coolt också. Jag ser själv fram emot att liksom få komma in här genom lobbyn och åka till mitt kontor och få passera alla de här människorna som kanske kommer från spat eller någon som kommer från helt andra sidan världen. Vi fick verkligen vara med och utforma arbetsplatsen så som vi hade önskat oss. Och jag tror de blev absolut utmanade med tanke på att vi vill ha det lite annorlunda än vanliga kontor. Men det har varit ett jättebra samarbete. Jag tycker vi har gjort det ihop. Vi har tittat på kostnader, tagit bort och lägga till delar och jobbat mot ett gemensamt mål.
Jag tror att vi har haft en väldigt tydlig målbild tillsammans. Vi har lyckats att identifiera en produkt som alla trodde starkt på. Och sen har vi jobbat konsekvent för att jobba med prioriteringar och hitta de viktiga prioriteringar som gör att huset får en så pass stark utstrålning som det har. Vi tar ju med oss jättemycket saker av att ha skapat det här projektet. Hur viktigt det är att skapa en destination som folk vill komma till med hela området och huset. Älskar Jesus, älskar den produkten och den platsen som vi tillsammans har skapat med NCC och platser, och vi vill vara här. Jag försöker vara så här blygsam mot vänner och familj och liksom när jag berättar också för kunder och liksom samarbetspartner. Det går inte. Det är så här, ja, det är så snyggt och vi är så glada. Ni är så välkomna hit. Om jag kommer ta ett möte i poolen, den har jag inte funderat på. Kommer jag säkert göra.